texter är så djupa, så meningsfulla och så rätt, så vackert konstfullt skrivna. Ja, poesi på alla sätt. Vår musik är avancerad, så unik i varje harmoni, så svår att duplicera. Nej, ingen kan lira som vi. Alla goda ting är tre, och alla spelar i en middag. Det är vi som är. Kroppar har vi fått, och när vi äntrar scenen finns det ett sköte som är tårt. Om du säger att vi suger, så finns det fler som säger det. Men alla vet vi hur det slutar. Alla suger en idé. Och alla goda ting är tre, och alla spelar i en middag. Det visar mig, det visar mig, det visar mig. Vem är det för helvete? Det visar mig, det visar mig. En ny idé för helvete. Come on!